Björnen sover, i sitt lugna bo. Han är inte farlig, bara man. Farlig. Men man kan dock röja aldrig tro. Sama Po Ika ya. Hari ini hari Selasa, kita mau jalan-jalan ke kebun binatang. Ada djurpark, ada safari, modern. Park också. Djurpark också. Bara djurpark, itu safari. Safari och djurpark. Aha. Jadi kita mau ke Kolmården, taman safarinya ala Swedia atau kebun binatangnya ala Swedia, karena taman safari juga, kebun binatang juga, jadi dua-duanya di situ. Penta ani ringa. Iya, yuk. Yuk. Dah. Jadi Po Ika sama Po Ani sama Ted sama Roger sama Bang Sabeni mau ke sana. Tapi Po Ani sama keluarganya udah duluan nyampe. Karena selama corona gini waktu masuknya itu ditentukan, jadi milih jamnya berapa, jam berapa. Nah, Po Ani sama Ted sama Roger milih jamnya yang lebih duluan. Jam masuknya jam 10.30. Kalau Po Ika ngambil yang jam 11.30. Jadi kita nanti ketemu pas siang di sana gitu. Nah, terus apa lagi ya? Ya, cuaca hari ini juga mendung. Tuh, mendung cuy. Cuma 16 derajat. Nah, tuh 16 derajat ya, kelihatan ya. Kemarin itu kan sampai 33, 34 kan. Sekarang langsung pas lagi hujan gini langsung turun drastis 16 derajat. Dan Po Ika sama Bang Sabeni lupa bawa jaket. Wiklom Diyaka. Jadi ya kita lihat aja ya, mudah-mudahan Po Ika gak kedinginan. So, tetap ikutin liburan Po Ika kali ini. Jangan lupa di like, di subscribe, di share ke mas kalian, terus nyalakan loncengnya di situ. Oke, wih, cepok-cepok. Apa di sini? Sini kali ya? Iya, sini nih. Enggak deh, di situ. Ya, di situ ya. Ya, di situ. Nyalain ya. Oke, tungguin. Abang Len Cancing ya Babe, kita udah nyampe di Kolmården, taman safarinya orang Swedia. Kita lihat ya. Kayak apa dalamnya? Yuk kita nyebrang dulu yuk. Di situ udah ada restoran. Sebelah kiri ini pintu masuknya. Dingin cuy. Bawa jaket cuy. So, kita masuk ke dalam dulu ya. Krokodil.
Jag tänkte att jag kan väl stå dirigera. Hej! Du kan inte komma snart. Tak? Tuh dapat apa aja yang ada acara hari ini. Ska vi ringa dem? Var är de någonstans? Märkband för barn så att de inte kommer bort. Vad fint de har satt upp högtalare så det är ljud. Ya, kita udah di Kolmården. Di taman safarinya ala-ala Swedia. Mirip sih, agak mirip karena dipasang musik-musik apa? Musik-musik burung-burung segala macam gitu deh. Jadi kayak ya kayak di ini. Nu kan vi ringa till och fråga. Kayak di Bogor. Harga tiketnya 365 kronor buat dewasa. Jadi berdua itu 700 lebih ya. Jadi kalian aja 1.600-an. So nih kita mau langsung ketemu sama Po Ani, Ted sama Roger. Mereka ada di kandang macan, bukan kandang macan. Lagi mengunjungi macan ya, macan Sumatera. Di sini ada macan Sumatera, ada orangutan Sumatera. Jadi kita lihat aja ada binatang apa lagi yang mereka impor dari Asia. Oke, wuhui. Kita mau ngeliat beruangnya asli beruang Swedia, yuk. Tuh. Kalau beruang di Taman Safari kan kecil-kecil ya, hitam-hitam, kecil-kecil. Kalau sini gede-gede beruangnya. Ja, jag tror att de tycker att det här är det är lika som fulla hinkar. Ja, de som är lite brunvita. Hon väger upp en 100 kilo. Medan riktigt stora hanar väger mer 300 kilo. Vår största hane på Kolmården. Ja, det där kanske mamman gör. Den som går längs fram där nu. Innan han går i ide. Och de andra är bebisarna. Då förstår ni att han är stor. Fast de måste bli stora bebisarna. Björnens främsta signal är luktfingret. Ja, det kanske är pappa. Den har också en skarp hörsel. Men troligen lite Gede banget. Därför ställer jag att bättre få reda på vad man framför sig. Ska vi gå? Ska vi gå vidare och se om vi hittar andra djur som vi kan ta? Ja! En sväng. Kan du flytta lite fram? Si abang lagi mata-mata.
vad det låter. Han är hungrig. Jaha. Han äter. Jag tänkte du skulle spara på det där pappret. Ini leopard salju. Cuy. No. Lagi ngadem dia, panas, biasa salju. Nggak ada salju ini. Miau. Miau. Ya Allah, abangannya kandangnya dalam banget, lihat tuh. Kandangnya. Ini cuma satu di sana, tapi det finns bara en, va? Just nu ser jag bara en, men det finns nog fler. Wow, så, det är bara så. Kan inte ha mer. Leopard. Red panda, panda merah. Hej Pika! Så. Och då Pika! Var är de då? Det lagi nangkring di atas. Jättenära. Ja. Du får titta upp nästa gång. Det måste ju vara. Ska vi ta med den ner hem? Jag öppnar väskan och pappa. Han vill inte dela med sig. Ito nga po, naging ngadam di poon. Nu blir det fan grattis. Ada di atas tapi nggak kelihatan. Tuh. 10 meter ifrån. Utter! Den larvar min telefon. Utter! Asiatis clawless utter. Ini dari mana nih asalnya? Berang-berang. Vet du vad den där fågeln heter? Kita ke kandang tiger. Sumatra. Sumatera tiger. Nej, de är inte här. Vi går vidare. Nej, ingen där. Men där, visst på stenen ser jag. Där är de. Macannya lagi tidur. Tuh. Macannya lagi tidur.
Hai Askling. Macannya tidur ah. Ternyata dua tuh macannya. Pulang adem. Tuh. Di atas satu. Di bawah satu. Macannya pada ngadem, cuy. Vårdfar. Men den är igång. Den är igång ju. Nu ska vi väl åka. Har vi åka? Ska vi åka? Vågar du åka? Här är nästan inte färdig att öppna till honom här då. Marinvård. Jag hör Ted. Kanske där borta de äter. Man kan också gå in där borta. Hej, hej. Hej Roger. Hej Ted. Fick du vad? En kikare. En kikare, wow. Nämen. En tigerkikare. Ja. Såg vi tiger med den då? Dapat minuman to. Wah, ada apa na, Ted? Sakit kan tadi kepala minum? Vad jag skulle säga var att maten är ganska dyr. Det är normalt. Men att uppgradera från en sån... Pizza! Wow! Ja. Vem ska ha den? Det är min. Så. Det är min. Wow! Mama, aku mau main Men den får inte plats i din mage. coklat jul. Nanti sama Tante Ika. Jag den var för att ta med den hem. Ja, okej. Vad ska du ha i den hemma då? Mau dricka. Okej. Ska du ta socker? Jo, jag pumpade nu. Enak, Ted. Det var inte gott. Enak. Nej, Annie, du får välja mellan frös. Oj! Nej, den var bra. Faktiskt. Jättebra. Tack så mycket, Robert. Den var bra. Du får smaka om du... Ja, nej. Mama, aku kasih lihat sini, aku unjukin. Apa? Gitu. Älskling. Smaka lite. Ja, det får pappa. Hur kunde pappa fick blå? Det var ju jordgubb. Jordgubb. Ja, det är dåligt. Det är ju de som bryggar som är fel. De får inte tillräckligt. Järnfrisk. Järnfrisk. Det där att Ica skulle ju ha utan bök. Vad? Inte De hela. slarvar lite de som jobbar här. Nej, kanske de vill komma ihåg hur många beställningen. Då öppnar vi den här då. Ja, men det finns bra. Ja, ja, men... Fast den blir ju inte bättre. Jag gissar att... Jag hörde, men det blir inte. Men det är superhärligt. Mamma. När man har den här Hellre kortärmad och t-shirt. Ja, kortbyxor och t-shirt än på ett sånt här väder än 31 grader. Oavsett vad jag har på mig. Jag gillar det här bättre. Hellre sånt här väder än 31 grader. Ja, ni måste inte hålla med, men det är vad jag tycker. Det tror jag var. Bara för den 3 biljetten. Har du betalt för årskortet? Pappa. Ja. Jag får ta med den här hem. För alla tre.
Abang Nona tadi udah lewat ke apa namanya, kebun binatangnya. Gak banyak hewan yang dikeluarin ya kayaknya ya, Tia. Sepi. Terus ya, tapi belum semuanya sih. Jadi nanti habis dari sini ke sana. Iya, pokoknya kita masih muter-muter deh, soalnya luas banget. Sekarang kita mau ke safarinya. Satu hal yang tidak baik. Apa tuh? Tanjakan. Capek nanjat ke gunung. Sekarang kita mau naik gondolan. Tuh. 30 menit. Jadi di sini Poani satu tiket udah inggor semua ya? Including semua ya? Bayar satu tiket? Ya. Jadi kesini tinggal masuk aja. Kita mau naik gondola, lihat beruang sama Leon. Tuh dikasih jarak. Björnarna har varit här. Pakai jarak. Så, nästa gren. Fortsätt till nästa. Stopp. Perfekt. Nästa. Gå till nästa. Stopp. Rotet. Dikit lagi kita mau naik gondolan. Iyalah. Du, vad heter den? Flash? Vill du åka baklänges eller framlänges, Rickard? Jag vill ha fram. Du vill ha fram? Ja, vi ska se. Ani takut ketinggian. Tapi nggak boleh nunjukin Oh iya. Iya. Susah dong. Ya, pengen sekarang kita naik gondola. Tuh ada Ted juga. Hai Ted. Bisa kita ala yurno. Hej! Hallå jag! Yuhu, kita lihat yuk ada apa aja yuk. Jag ska vara med. Nej, men Roger. Sluta spela manligt. Jag spelar inte gubben. Jastigt. Ada telurnya tuh. Ini namanya burung apa ya? Di bahasa Indonesianya? Bukan, kalkun. Ontak. Oke, sitta Ted, svänga vi. Ted, sitta. Titta den, en som går på berg. Det är två som var där. Utan även för vår skull. En kalv. En hållbar värld är en värld där jorden tas om hand så att vi kan leva i balans. Afrikanska savannen är känd för sina stora växtätande däggdjur Titta Ted, som de i ger sin mat tur inte till rätt. lockar hungriga rovdjur. Fast på just den här savannen slipper djuren oroa sig för det. På huvudet med en borste. I viden! Det njuter de verkligen av. I tigerna! Kan ni gissa hur många halskotor en giraff får? Ibland hjälper giraffen av sin nyfikenhet. Hjälper den alltså naturvårdare. Antilopen består av många arter i Kenya. Akta så inte du tappar din. Det är okej.
Vad åker du för något? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. En gondol. Linbana. Och en linbana. Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girando, delle belle turbando al riposo, Narcisetto a un giro d'amor. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto a un giro d'amor. Questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei panacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non chiudrai farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girando, delle belle turbando al riposo, Narcisetto a un giro. Halo, panen cacingnya Babe. Sekarang kita ada di gondola safari. Jadi naik gondola sambil lihat binatang-binatang yang ada di kandang di bawah sini. Cuma karena Boyka takut ketinggian juga sama Puani, jadi biar Bang Sabeni yang filmin ya. Oke, Boy. Oh, pan. Björnen sover i sitt lugna bo. Han är inte farlig, bara man. Men man kan dock aldrig tro. Rika, kan du säga att det är en björn här nu? Ja, ada beruang. Gede banget, kayak Bang Sabeni. En till. Oh, där ju. Där. Den är tjock, den är som små. Titta, han vill gå ut. Björnen! Nämen! För det ligger ju massa stenar i salladen. Björn! Björn! Det är ingen fara, då kommer strax i den mör. Hej hej! Hos lejonen sköt Kita mau lihat sini sekarang singa. Många av Kolmårdens djur kan gå ute på vintern, då de är anpassade för att klara av kyligare nätter eller blötare säsonger. Vilda djur är eller hur? Jäklar, vilka katter! Det är ju en han också. Titta, de kramas varandra. Oj, titta den som har stora eller långhåret. Ja, han. Miau! Oh, han zappade. Wow! Ja, vi är borta! Thank you.